Hej! Hej. Jag säger välkommen till min privata kanal. Och det är faktiskt första videon jag är själv med i. Jag har ju lagt ut lite så här med från evenemang. Och lite annat. Det här är min kompis Ida. Jo. Ja. Vad skulle vi prata om idag, den här gången? Att vi har skaffat en egen kanal tillsammans. Gemensam. Ja, gemensam. Ja. Den kommer vi att hålla på, jobba med. Mm. Jag kommer även fortsätta lägga ut lite här också. Mm. Från evenemang och när jag gör saker, ut och gör saker. När jag tycker det passar sig. Ja. Ja, så vi kommer självklart länka den kanalen i beskrivningen. Mm. Och följ den, ni kommer att, det kan jag säga. Mm. Men ska vi berätta lite kort i vad den kommer handla om? Ja, den handlar om ganska mycket grejer. Ja, bland annat om funktionshindrade. Ja. Lite om en vardag för en funktionshindrad. Japp. Sen kan det ju hända att vi kommer att skoja med varandra. Eller andra. Mm. Men först och främst har vi kanske tänkt skoja med två stycken av vi. Antingen min särbo eller en kompis till oss. Men vi säger ingen namn. Men vi vet faktiskt inte. Nej, det är sant. Och, men om vi säger följ våran kanal. Absolut. Och följ hennes. Om det är grymt är det. Det är hon som har gjort så jag börjat med det här. Mm. Helt och hållet. Mm. Det är bra. Ja. ja. Är det något mer du tycker vi ska nämna om kanalen? Ja, vi kommer ha fett kul, hoppas jag, på våran kanal. Och att ni kommer gilla det också. Ja, det hoppas jag med. Mm. Men följ min kanal och följ hennes och följ våran gemensamma. Japp. Ha det! Hej!